Hej, vi ska fortsätta med procenträkning och idag ska vi titta på lån och ett fenomen som kallas rak amortering. Och det här handlar alltså om att om du tar ett lån och har en rak amortering så blir varje avbetalning på lånet lika stor. Sen har man ju förstås räntan också, men den kan man behandla vid sidan om. Utan man tittar bara på summan och tänker efter hur mycket ska jag betala varje gång tills lånet är återbetalt. Och jag har ett exempel här för att illustrera hur det fungerar. Du tar ett lån på 85 000 kronor. Räntan är 6,5%. Lånet ska amorteras av på 5 år. Det vill säga att vi lånar 85 000. När det har gått 5 år, då har vi betalat tillbaka hela beloppet. Och varje delbetalning på de här 85 000 är lika stor. Men sen har vi då en ränta som vi dessutom betalar på. Första frågan. Hur stor är amorteringarna på? Och då tänker vi så här, vi har 85 000 och det ska betalas av på 5 år. Så amortering är lika med lån delat på tid. Alltså hur stort är lånet och hur länge ska vi ha lånet? Och i det här fallet så är det 85 000 som är vårt lån och tiden är 5 år. Så då är det bara att ta 85 000, dela på 5 och det blir då 17 000 kronor. Så amorteringen är 17 000 kronor per år. Och det innebär att när det har gått 5 år så har de här 17 000 per år tillsammans blivit 85 000. Om vi då tar och tittar på vad får vi egentligen betala per år? Så att första året, hur stor är första årets avbetalning? Då får man tänka så här, vi har en amortering. Den är 17 000. Sen har vi ju räntan på det. Så då får vi tänka efter, vad är räntan nu? Jo, räntan den är ju då 6,5% av lånet. För vi har ju inte hunnit betala av någonting än. Så 6,5% av 85 000. Och det räknar vi ut som att vi skriver om det i decimalform, 0,065 gånger när det står av där och 85 000 kronor. Sen när vi nu ska räkna ut räntan så tänker vi att det här är ju då andelen gånger det hela. Och då får vi plocka fram vår miniräknare. Vi har då 85 000. Gånger 0,065 lika med. Så räntan är då 5525 kronor. Vi ska nu ta och beräkna delbetalningen här då. Och då är det så här att vi har ju amorteringen på 17 000 plus en ränta på 5525 kronor. Och tillsammans så blir ju då den betalning vi ska göra första året. Om vi lägger ihop de här 22 525 kronor. Så alltså amorteringen plus räntan blir på den första delbetalningen. Vi fortsätter nu med se här. Hur stor är den femte årets avbetalning? Och då får vi tänka oss att amorteringen den är ju fortfarande 17 000. Vi har ju en rak amortering, det vill säga att amorteringen är lika stor varje år. Räntan blir däremot annorlunda den här gången. För nu har vi fortfarande 6,5% i ränta av, men vi har inte kvar 85 000 som vi ska betala av lån, utan vi har bara kvar 17 000. Alltså motsvarande sista årets amortering, det är det som finns kvar av lånet. Och det innebär att räntan betalar vi på de här 17 000. Och då blir det 0,065 gånger 17 000 kronor.
Det vill säga andelen gånger det hela, så får vi räntan. För miniräknaren 0,065 gånger 17 000. Och då blir det då 1105 kronor. Så den slutgiltiga avbetalningen, den är ju då amorteringen 17 000 plus räntan på 1105 kronor. Så det vi får betala här då, det blir då 18 105 kronor som blir då sista avbetalningen. Och då är lånet tillbaka betalt.